Ingen vet vad som väntar, ingen vet vad som hänt. Dansa och häng med, sjung med oss mot mannen i rock och fest och färg i vår Frankenberg. Hej allihopa! Vi ska ta en jättesnabb vlogg idag. I alla fall en sån här vlogg idag, utan vi ska nämligen ha en live-vlogg. Och den här gången så kör jag på Ustream. För att, ja, Bambuser verkar inte riktigt ha uppdaterat sig för Ice Cream Sandwich. Så, jag kommer köra på Ustream. Ni har länken här nere. Gå dit klockan 8 ikväll så kör vi en live-vlogg. Får se hur länge vi kör ett tag. Ni får väl komma med lite ja, trevliga förslag och sånt. Vad vi ska prata om och så. Jag tänkte jag kan svara på alla möjliga frågor om ni vill. Annars så bara umgås vi och har lite trevligt helt enkelt. Jag vet inte om man måste vara medlem för att kunna chatta. Jag vet faktiskt inte det, men måste man det så får ni väl vara det. Bli det helt enkelt. Och blir ni inte det så får ni väl bara titta. Och ja, sådär. Så, just det. Jag ska bara säga en sak till. Det blir inget uppdrag idag. För... vänta nu. Tisdag. Ja, just det. Just det. Det var ju ingen blogg igår. Det är ju tisdag idag. Måndag. Tisdag. Det är tisdag idag. Det är onsdagar det är blogg på egentligen. Okej. Så här är det va, idag är det tisdag. Jag är helt förvirrad. Vi har haft Lucia idag så jag är lite snurrig. Okej, idag är det tisdag. Idag så blir det en, den här vloggen är alltså, blir en live-vlogg. Vi slår ihop måndag och tisdagsvloggen. Måndag och onsdagsvlogg. Alltså nu är jag helt snurrig i huvudet. Vi slår ihop måndag och onsdagsvloggen till en live-vlogg som sänds ikväll klockan 8 på den här adressen här nere. Så. På fredag däremot så gör vi någonting roligt. Då händer det någonting speciellt. Då ska vi köra en epika vlogg, hoppas jag. Då ska vi köra en ordentlig vlogg på fredag. För på fredag är nämligen sista ordinarie riktiga vloggen innan jul. Sen kommer det komma en vlogg den 30:e, alltså nära på nyår. Som också kommer vara epika, där ni får se det mesta som jag har gjort under julen, ska ni få se då. Så, som sagt, hängde ni med nu? Måndagsvloggen igår, vart ju ingen. Vi tar den, slår ihop den med onsdagsvloggen, så det blir ingen vlogg imorgon heller. Utan vi gör en live-vlogg på Ustream ikväll klockan 8. Missa inte det, ikväll klockan 8. Och sen på fredag så kommer en lång, trevlig, bra vlogg från... ja, som säger god jul på er helt enkelt. Och sen blir det ingen vlogg först den 30 december. Och då kommer det att bli också en lång, trevlig, fin vlogg. Så vi tar helt enkelt lite semester. En vecka eller två, eller vad det blir. Två veckor. Ungefär två veckor, kanske. Eller blir det en vecka? En vecka. Jag vet inte. Jag kommer tillbaks nu på fredag och sen den 30 i alla fall. Så får ni väl, ja, så får vi se. Men vi syns ikväll hoppas jag. Tune in for more information. Hej! I vårt Fraggelberg.